Er geht über mig, ja, var så god. Då jag talade om ett renässans för ett nordiskt samarbete så omfattar det alla områden. Det är helt klart. Sambandet mellan hållbar utveckling och säkerhet är ju också mer eller mindre självklart. Och det är allt det som de nordiska länderna gör och kan ännu bättre göra tillsammans för att motverka klimatförändringen till exempel är också säkerhetspolitik. Den amerikanska försvarsministeriet Pentagon identifierade redan över 10 år tidigare att klimatförändringen utgör det i längden det största hotet också från ett militärt säkerhetssynpunkt. Och det ser vi i dagens värld på många områden där klimatförändringen har bidragit till olika konflikter. Och där har de nordiska länderna ett mycket klar gemensam linje.